Hej och välkomna till dagens mytfakta, där vi reder ut lite vanliga myter om Gamla Uppsala. En del är sanna, en del inte och en del ligger någonstans mitt emellan. Jag står här nu vid Gamla Uppsala kyrka. Den ser idag ut som en vanlig sockenkyrka, men en gång var den mer än dubbelt så stor. Det var en katedral och sätet för Sveriges första ärkebiskop. Dagens mytfakta handlar om en runsten som sitter fast i kyrkans vägg. Kom så ska vi titta. Kom. Här är den, U978 som den så vackert heter. En runsten från sen vikingatid. Runinskriften är skadad, men det som går att läsa säger att Sigvid, Englandsfararen, reste scenen efter Vidjer, sin far. Runstenen nämns för första gången av Johan Peringsköld i slutet av 1600-talet och sen igen 1710 mer utförligt. Och han skriver då att det är en runsten i Gamla Uppsala kyrka som ligger som altarbord. Så tänka sig, det är faktiskt sant att den här stenen har legat på altaret i den allra heligaste delen av kyrkan. Och det är troligtvis när man anpassade stenen till den här bordsskivan som skadorna uppstod. Vi vet inte när stenen hamnade där. Men Peringsköld nämner att det är brännskador på stenen och här rör det till den stora branden på 1200-talet när domkyrkan brann. Och i så fall så har den ju en väldigt lång historia som kyrkoinventarie. Nästa gång stenen omnämns är i samband med en kyrkoinventering 1829. Det nämns då att stenen ligger på golvet i kyrkans kor. Troligtvis har den flyttats på 1700-talet när man gjorde ett nytt altare. I samband med en renovering 1856 så verkar man ha flyttat stenen och murat in den här i väggen på kyrkan. För en gångs skull så har vi då en myt som verkar vara sann, att runstenen legat på altaret i Gamla Uppsala kyrka. Och för en del kan man ju tycka att det är konstigt att ha en hednisk runsten som altare. Men som ni ser så består den större delen av stenen av ett kors. Och det är inte så konstigt, för många av runstenarna under den senare delen på vikingatiden är kristna. Vår vän Sigvid verkar åtminstone delvis varit kristen. Tack för att ni tittat på Mytfakta. Det kommer ut ett nytt avsnitt nästa månad. Hoppas vi ses då. Tack så mycket.